Ja men hallå där och välkomna, jag ska kolla så att micken är på er. Jajamän, det var den, det var ett tag sedan vi sågs. Och ja, det är på tiden att vi ses nu. För nu, mina damer och herrar, börjar det bli dags för NHL 22. Närmare bestämt, imorgon då kommer man ha möjlighet att spela NHL 22 för första gången. Vi ska prata om hur man gör det. Vi ska gå igenom lite nya grejer kring NHL. Och vi ska prata om de olika versionerna och vilken man ska köpa. Den dyra, den billiga till PS5, PS4 eller vad det nu är. Ja, vi ska gå igenom så mycket det bara går kring NHL 22 och försöka gå igenom allt som du behöver veta inför den här nya versionen utav spelet. Det finns mer saker vi kommer gå igenom, fast inte idag kring just det här, utan ja, i framtiden. Vi ska försöka ha lite e-hockeynytt och sån här grej. Ja, men nog om det. Jag är bara glad att vara tillbaka. Och tycker du att det är kul att jag är tillbaka nu, ge en tummel upp. Prenumerera på kanalen om du inte gör det. Så kör vi. För nu släpper vi NHL 21. Nu fokuserar vi på NHL 22. Blicka framåt och går igenom vad du behöver veta inför det här spelet. Och jag lovar er, jag är taggad i tårna. Jag kommer leverera mer content än vad jag gjort någonsin tidigare. Vi fokuserar på att få ut så mycket information som möjligt på en gång. Eller inte på en gång, men mer dagligen. Jag ska försöka åtminstone att lägga ut varje dag på vardagar. Vi får se hur det går. Oh. Med det sagt hörni, så går vi över till displayen, som den heter här för mig. Ni vet ju inte vad det är egentligen. Men ja, vi ska bara snabbt börja med att gå igenom det här, för det är ganska svårt att förstå vad NHL 22 är och vilken skillnad det är om man går in till exempel på EA Sports hemsida och kollar här. För det man får reda på, det är att det är en databas för NHL 22 och deras spelarbetyg. Jo, det är ju jätteintressant, men det vet man på ett ungefär vad det är. För mig så är det inte så intressant vad de olika spelarna får. De brukar få realistiska, eller hyfsat realistiska ratings i alla fall. Och vi ser även här också att spelinnehåll och presentation utav den här fysiken och grafiken och allt det nya. När man går in här så är det ju, ja, visst, för de som gillar design och sådana här grejer. Och jag kan tänka mig att teamet bakom EA Sports NHL, ja, men de vill ju highlighta att det ser mycket snyggare ut. Och det är klart, jobbar du med att göra ett spel snyggare så vill du ju visa vad duktig du är. Men jag i alla fall, jag tror du är på samma spår här. Jag är inte så intresserad av att det ser så mycket snyggare ut, utan jag är ju mer intresserad av gameplay och så vidare. Men det här är ju det enda infon man får, som sagt, på deras hemsida. Att det är nya ansiktsuttryck. Klubbfysik, den kommer vi faktiskt gå igenom sen, så det är bra att det står ut, eller står med. Vi har lite tekniker och miljöer här med. Men framförallt så highlightar de att det ser snyggare ut. Ja, det vore konstigt annars om de byter till Frostbite Engine. Det står ingenting om det och vad det ger för möjligheter till exempel här. Och det är ju inte så konstigt att det ser bättre ut när man kan spela det på ett PS5 eller Xbox. Och det är anpassat till det spelet. Vi kommer prata om skillnaden mellan konsolerna och sådär lite senare och hur det kommer funka. Men först, när vi går tillbaka till omklädningsrummet, det är det vi gör här. För nu så ska vi börja prata lite om gameplay och de förmodade förbättringarna som kommer vara på NHL 22. Och vad jag har kunnat läsa ut ifrån det här, så kommer det gynna mig och den spelartypen jag är. Medan de som är mer mekaniskt skickliga kanske inte gynnas på samma sätt. Utan de vill öka skillgapet på sätt och vis. Så det är ju givetvis det mekaniska, men framförallt också spelsinnet. Att är du smart, då ska du bli bättre. Och det vi börjar med att lyfta upp här, det är att det är en enorm skillnad på passningar. The high level was just to make sure that people could still equate these things to what they see in the real world NHL or when they're on the ice themselves. So when we looked specifically at the call out for forced cross crease passes, we did want to make sure that those were more earned. So it comes down to player twitch skill and also all the pieces that, again, you can equate to what it means to pass in the real world. Ja, cross creases, det kommer bli betydligt mycket svårare. Står du rätt i passningslinjen,
då kommer du bryta passningen. Och gud vad jag har längtat efter det här. Och det vet jag att många av er där ute också har. Med andra ord, om det funkar som det ska så kommer du gynnas om du är bra på att läsa motståndaren, är bra på att försvara och ligga rätt. För då kommer du bryta cross-crease passningar. Man kommer inte kunna passa rakt igenom dig, vilket är helt fantastiskt. För NHL 21, det var bara force. Well, so when it comes to passing, we wanted to make sure that the tougher passes to make weren't just as easy as the simpler ones. So when you're powering up your passes or you're passing blind sort of behind yourself against your momentum, you're not going to get as much pass assist as you did in the past. Med det här så kommer det också bli lite mindre, eller större skillnad rättare sagt, mellan realistiska och orealistiska passningar, eller hur man nu ska uttrycka det, svårare versus lättare passningar. Till exempel en passning bakom ryggen kommer vara svårare att få fram. Om man slår den och till exempel har ansiktet på spelaren åt ena hållet och så inte har koll egentligen då, om man skulle vara i spelarens perspektiv, passa bakom ryggen, är det större chans att den går fel och inte blir lika hård och så vidare. Så där har de försökt att göra det ännu mer realistiskt också. At the same time, defenders need to know what the most dangerous scenarios are. If you can make a great cross seam backhand pass, tape the tape all the time, there isn't an advantage to kind of get a player to like close them off where they are losing sort of their forehand or they're pushed into the corners or away from the sort of the momentum of the play. So we're trying to get as many of those elements in to add depth and to add more skill gap for players to have to work for what will bring them more success. Man måste alltså planera. Man måste läsa av spelet mer, man måste se sin gubbe bättre för att förstå när man kan lägga en passning som det stod chans att den går igenom och en som är lite mindre. Och det är likadant försvarsmässigt då. Om du kan läsa passningen, om du kan trycka ut motståndaren så att han är tvungen att passa en liten halvtaskig passning, så ökar dina chanser att bryta pucken. Så det är ett skill gap som jag hoppas märks väldigt, väldigt mycket och väldigt bra. Ja, och med det så pratar vi då om försvarsspelet som då kommer bli mer väsentligt. Det kommer vara ett större gap mellan den som är bra på att försvara och den som är dålig på att försvara. Det kommer vara ett större gap mellan den som kan läsa situationen och den som bara rusar och sätter stenhårt press och går bort sig och så vidare. Alltså, summa summarum, funkar det som det ska, kommer det bli ett större skill gap. Och du som är duktig på att försvara och läsa motståndarna kommer få en fördel. Och det ser jag verkligen fram emot. We also get people call out that all we care about is offense. And yet, some of the main things that we get challenged on at the competitive space are the defensive things. Like how easy it is to get shoved off the puck or how easy it is to lose the puck to stick-on-stick contact. So now that those things aren't just kind of on or off, and that it matters how much strength you have on your stick, and that a player going into a pickup with two hands versus one hand, that kind of stuff, we would have never been able to do without stick and physics. I det här så är det alltså lättare också att tappa pucken om man inte riktigt har rätt vikt på spelaren eller balans på spelaren. Alltså om man drar ut klubban till exempel, då har man ju lite större kraft i bladet, då kommer det vara svårare att ta pucken jämfört med om man bara har klubban i en hand, då kommer det vara lättare att tappa pucken och så vidare. Vilket gör att man behöver liksom använda varandra, använda alla spelare och passa runt på ett helt annat sätt mot vad man har gjort tidigare. Som sagt, om det funkar som det ska. Och det här är ju helt fantastiskt, för jag, i min värld så är ishockey just en lagsport och jag tyckte det var väldigt tufft och det var en av anledningarna till att jag hade lite svårare för NHL 21. Tror jag, det var ju att man kunde verkligen ta pucken och åka full fart framåt med klubban i en hand och det gick typ inte att ta pucken ifrån motståndaren. Det är välkomligt. Det är lite smegrejer så, men som sagt, det här klippet som jag har visat lite ifrån här, det är 26 minuter långt. Och det finns en länk till det här nere, men vill du gå in och kolla på det, vill du veta mer om det, ja men då är det bara in på den länken så kan du läsa. Nej, läsa ska du inte göra. Du kan se den videon där den går igenom. Det är No Sleeves och någon från EA som sköter det. Sen kommer Henrik in på ett hörn där också. Jag hade gärna gjort en svensk variant, men det blir inget med det. Det blir också en helt fantastisk grej. Men det sista vi ska prata om just själva gameplayet, det är stick physics, alltså fysiken, eller hur man ska kalla det, på klubban. Hur den reagerar. Det har de jobbat jättemycket med. Och det är väl egentligen det, förutom att det ser bättre ut,
som Frostbite Engine-spelmotorn hjälper till med och förbättrar, och det ger alltså NHL-utvecklarna en möjlighet och göra någonting helt nytt. And then I think the other piece with anything, kind of when you're going to a new engine, as the art teams are looking to kind of push their bar, it means that we need to do the same on the gameplay side. So when it came to the stick and physics, it was the right year to do it. If we were going to really push the visual fidelity, and especially going for the years forward of looking at ways to continue to push the new consoles and see what we can do there. But it really was adding in these reflex reactions to reward players from being in good position. And the goal from my side was to say that most players should do really, really well when you're sort of inside your shoulder width, right? They can turn a skate to the side, that kind of thing, and block a pass with that reflex. But maybe some of these better players would have more range, or they'd do a better job with saucer passes and that kind of stuff. Så klubban kommer funka mer som en vanlig hockeyklubba. Som sagt, de vill göra det mer realistiskt och så vidare. Jag tror också det här är jäkligt kul. Det har ju funnits en sån här liten halvglitch, eller vad man ska kalla det, att man kan sträcka ut klubban och hålla ut klubban och blockera motståndaren när den kommer i full kareta. Utan att den har pucken och utan att det händer någonting. Det bara tar stopp. Det kommer inte heller kunna hända om det här funkar som det ska. Och då kommer bara klubban försvinna. För fan, om jag åker med min klubba utåt så här, och då kommer det någon och åker full fart in i den, då flyger min arm åt helskotta. Den bara bam, lägger iväg. Och det hoppas jag att det blir på samma vis här. Eller ja, kanske inte att den flyger av, men ja, ni fattar. Och det är väl egentligen det vi har med gameplay att snacka om. Och det är det här som jag blir riktigt, riktigt, riktigt taggad på. Extremt taggad på. Men nu ska vi prata om lite små detaljer runt om istället som inte har med gameplay att göra, men som är nytt. Och vi ska prata också om vilken version du ska köpa. Så vi går och gör det. Där har vi nog den. Men det finns lite features som vi ska ta. Nu ser ni ju här. Det här är ju det nya sättet att bygga sin gubbe i 6 mot 6 till exempel. Men innan vi kör det finns roster sharing nu också. Och de har uppdaterat lite story mode och sådär kring franchise mode och be a pro. Det finns allt möjligt man skulle kunna göra det. Så det är ju en bra feature. Så nu spelar inte jag franchise mode så mycket, men om du gör det så är det perfekt för dig. Och i både be a pro och franchise så är det lite mer story mode ändringar, kemiändringar i linorna och sådär. Men ja, som sagt, det bara gå in på EA Sports NHL. Den länken jag har här nere, tryck på kanalen där och så finns det en video för det om du vill veta mycket mer om det. För nu ska vi prata om det som vi har. Ja, det blir fel. Fast nu. Varför? Okej. Okay. Den här kameran är åt andra hållet. Saksamma. Helt nya loadouts. Det är ett helt nytt sätt och det är en blandning av två världar. När det här 6 mot 6 kom för en jäkla massa år sedan. De äldsta lirarna här som spelar 6 mot 6 och i SHL och sådär, de har koll på det här, jag har koll på det också. Men då kunde man lägga till, eller då fick man lägga till attribut själv, helt själv. Fick man lägga liksom på speed och sådär, så kostar det olika saker. Och då kunde man faktiskt köpa sig till en bättre gubbe. Det är rätt sjukt. Tur är ju att det är borta. Och nu så har de ju kommit med det här som är en hybrid utav det vi har haft. Och det som finns. Och i det här så finns det ju lite olika varianter. Men vi kan väl ta det uppenbara först. Jag ska bara... Nej, vi struntar i det. Det får se ut så här. Alltså, nej, det ser ju jättedumt ut. Hur, jag vill säga, transform. Så, nu ser det mycket bättre ut. Nu blir det rätt. Ja, ni ser ju här uppe. Ni ser ju här uppe. Teknik och grejer. Vi börjar med teknik. Här kan du ta, här har den här spelaren tagit minus på reshot accuracy och minus på slapshot, minus på agility, alltså rörlighet också, och lagt plus på speed. Så det här kommer man kunna göra, och det är de här fem olika kategorierna man kommer kunna ändra det här på, och det kostar mer att lägga till en attribut än vad det gör att ta bort. Men för att du ska kunna ändra, ja, men i det här fallet lägga på plus 7 i speed, då måste du ta bort någon annanstans inom, ja, de fem olika kategorierna utav skills det finns just i teknik. Sen har vi ju power, det har vi acceleration och lite annorlunda. Man kommer kunna bolla lite med det här. Sen så spelar ju storleken en faktor i det här också. Mindre spelare kommer ju vara lite snabbare, lite kvickare.
större spelare kommer ju vara lite starkare och ha bättre balans och sådär. Spelarklasserna är likadant. Och det kommer bli ett jäkla experimenterande nu, för det är helt nytt. Förr så har ju 1,85-77 kilo varit liksom meta. Nu är det inte det. Eller det kanske är, det vet jag inte. Men när jag testar betan så är 1,85-85 kilo typ. Det är mer realistiska viktförhållanden också till vad en riktig hockeyspelare väger och så vidare. Speed är en fördel, men det är inte allt. Långt ifrån allt. Och går vi vidare då till Zone Ability, eller X-Factor som det heter på alla andra ställen. Vi kommer göra en separat video med X-Factors och vilka som är bäst och så vidare. Och vi kommer göra en helt egen video om vilka bra loadouts man ska köra med också när vi har fått testa oss fram lite. Men här kommer man kunna välja en förmåga som hjälper dig att bli bättre på vissa ställen. Till exempel vet jag att det finns en där du har större chans att plocka upp puckar i sarghörna. Du har olika typer av passningsförmågor, skjuta snapshots och så vidare. Alltså det finns en ton olika. De skiljer sig lite mot hur det har varit innan. För här får du liksom en specialegenskap. Snarare än att du blir bättre attributmässigt tack vare de här. Det finns en som är ruggigt bass också. Att man till exempel har lättare att stickchecka. Man är mycket, mycket bättre på att stickchecka. Och sådär, alltså lyfta klubban, inte stickchecka utan lyfta klubban. Ja, jag tror ni hänger med. Det är lite svårt att förklara utan att kunna visa det så. Men sen så har du ju lite, eller det var zone ability där. Sen har du ju superstar abilities som är lite likadant där. Tape to tape, man är bättre på att lägga en viss typ av passningar. Lite edges tror jag är agility och så. Så det kommer bli lite nytt där med, men som sagt, vi kommer ha en video och gå igenom det. De sista boosts, det är rena boosts till attributs. Olika attributs. Däremot så har de olika krav, allt som oftast. Så till exempel att du måste ha 72 i balans och 83 i agility för att kunna få den här boosten. Men det, som sagt, det kommer mer. Men jag ville bara snabbt gå igenom det här. Det är inte så snabbt jag har gått igenom det här kanske, men ja. Vi har touchat på det, men vi kommer göra en separat video om det i framtiden. Jag håller på och kollar här om jag har gått igenom allt jag vill till den här punkten, och det har jag. För nu, mina damer och herrar, ska vi prata om vilken version du ska köpa och vilka olika versioner det finns och när du får tillgång till spelet och hur du kan få tillgång till spelet redan i morgon. Det släpps 15 tror jag, men redan i morgon så kan du spela om du lyssnar på mig. Och fortsätter kolla på den här videon. Nu ska vi gå över till den här då. Nej, dit ska vi inte, utan vi går hit. Ja. Och här har vi då de olika version. Och som ni ser, så är det olika priser. Det finns en till PS5, en till PS4 och som en X-Factor. PS4-varianten är lite billigare än PS5-varianten. X-Factor är dyrast. Ni ser att det är som sagt minus 10 och det beror på att jag har EA Play. Vi ska prata lite mer om det alldeles strax här. Det finns möjlighet att få 10% rabatt om du går in på NHL 21 också. Och kommer in i huvudmenyn så finns det till höger, så kommer det upp att det är 10%. Så kan man trycka på den så får du 10%. Sen vet jag inte om det blir 10 plus 10%. Baksamma. Men de här versionerna har vi. Och det som är lite speciellt, och jag kommer skaffa mig X-Factor, för den är mest prisvärd för mig. Och det är inte för att man får en massa jäkla grejer. Och de här grejerna man får extra, det kommer vi inte gå igenom här heller, utan det får du gå in på deras hemsida och kolla. Men du får lite packs till putt och lite specialgrejer till 6 mot 6 och sådär. Men det står också att det är PS4 och PS5. Köper du X-Factor till PS5 eller PS4 så kommer du ha möjligheten att spela på båda konsolerna. Det kommer också finnas något form av samspel, så att om du har ett PS4 och köper ett PS5 och vill ta över ditt huttlag dit,
så kommer du kunna ta med dig några spelare, har jag hört talas om också. Jag vet inte riktigt det heller, men det får man läsa sig till. Och det märks. För er som spelar 6 mot 6 i NHL Gamers regim, så är egentligen det här ett måste. För de har sagt att de kommer börja på PS4-versionen och sen är det möjligt att till typ andra ECL-säsongen under NHL 22 att man spelar på PS5. Så garda upp er, det kostar lite mer, men då kan du spela både på PS4 och PS5-versionen. Och du kan ju då spela PS4-versionen på PS5-konsolen. Så du kan ha liksom båda varianterna nedladdade om du vill skifta däremellan. Sen får vi se hur jag gör om jag spelar enbart på PS4 för att förbereda mig exemplariskt till 6 mot 6. Eller om jag spelar på PS5. Vi får se hur det ser ut så. Och det är samma princip på Xbox, bara att det är olika Xbox-varianter. Och så har du X-Factor som funkar till både den nya generationens konsol och till den gamla. Och trycker vi här, så står det att det släpps 12:e i 10:e. Och det är ju, ja, det är på tisdag nu. Det är onsdag idag. Tisdag. Men man kan spela det redan från den 7:e, alltså imorgon. Vilken tid det drar igång, det vet jag inte. Jag ska bara snabbt release date här. Ja, exakt. 15 oktober är officiellt släpp. Det här är 3 dagar innan. Om man köper någon av de här versionerna redan nu, så får man spela lite innan. Men innan det, den 7:e, alltså imorgon, så kommer du kunna spela. Och det gör du om du har det här EA Play. Men EA Play, jag tror de har något specialerbjudande här också. På EA Play. Det går att hantera det. Det går att söka på EA Play. Det går att göra det. Borde kunna gå och göra det. Jag vet faktiskt inte hur man gör det på PS5. Men det finns en möjlighet att skapa ett konto på EA Play. Då länkar man det till sitt PS4 eller PS5-konto. Ni som spelar på PS4 eller på Xbox One. Ni kan ladda ner en app där det lör sig, tror jag i alla fall. Ja, extra pris kostar 10 kronor i månaden. Då får du de här 10% rabatterna på spelet, så du tjänar pengar redan där om du ska köpa det. Du får också 10 timmar från imorgon den 7:e i 10:e tills 12:e eller 15:e, beroende på vilken version av spel du köper och när du får tillgång till det. Får du testa spelet i 10 timmar. Så gör du för att få spelet redan i morgon. Och jag hoppas att jag har raderat ut alla frågetecken, hjälpt er framåt. Och är det, så får ni gärna skriva det här nere. Och framförallt så vill jag gärna, extremt gärna, ha förslag på er, eller från er, på vilket content ni vill se. Vill ni se tutorials på försvarsspel? Vill ni se vilka synergies man ska använda på HUT, eller vill ni se builds, eller vad vill ni se? Skriv det här nere, så ska vi se till att lösa det. Och annars så tackar jag så jättemycket för mig, och det är gött att vara igång igen. Jag hoppas att du har haft en bra sommar. Det har jag haft. Vi har mycket stora saker på gång, och tillsammans så växer vi. Tillsammans så blir det svenska NHL-communityt det bästa i världen. Fram tills imorgon, för imorgon kommer en ny video. Och den handlar om HUT. Då har jag sett den här HUT-videon de har lagt ut i EA Sports, där de går igenom allting. Vi pratar om det. Fram tills imorgon. Bra, gott. Så hörs vi. Hej.